Hej hej och välkomna till Not Balanced 2. Mm. Idag ska vi... Vi kan inte balansera. Är det not balanced. Det var nån Redstone pussel... Oj. Åh, mm. oh, snyggt! Uh, welcome to Not balanced. To start the map. Walk ahead and step on the plate. Då tar vi sitt hål här då. Ja. Grön och röd. Ja, det är två, Sådär Är det ja. två lag? Starting in, let adventure begin. Nej, nej, det här ska vara co-op. Jaha, eh, för det stod jag, team, jag, men det kanske heter så bara. Ja. Precis, green team, red team. Det jag läste på sidan, ifall ni vill ladda ner den själva, så finns det på Microsoft maps. finns en länk i videobeskrivningen som ni kan klicka på och ladda ner den. Ja. Och då läste jag att det skulle vara redstone-pussel. Okej, okay. får vi se hur svårt och, det här är. Då. Och jag gissar på att det kan vara sån här, eh, du vet, typ 16 block åt något håll som det kan... Som signalen ska gå åt sånt där skit. Jaha, äh, ty ja. Tyngd och sånt kanske. Ja. Vad har Men, vi här egentligen? Jag vet inte. Ska det vara svårt? Alltså, tror du det är gömda grejer i det här? Det tror inte jag va? Nej. Jag har en pressure plate här. Vad, Men... Händer det någonting? Ja, det nu kan jag gå igenom den. Okej, båda måste stå på den här så åker den ner. Men hur gör vi då då? Det är nog delay, du kan nog springa. <här> Ja, det kunde jag nästan. Vi kör nästan. igen. Nästan. Jag springer, springer över den här. Ja, spring och hoppa. Nej men nu åkte den ju ner ju! Ja, just det. Så du behöver kan... bara springa över den. Ja, nu kör vi. Hup. Kolla! Ha, så, nu är jag över. Nu då. Så, kan du gå över nu? Uh, nej, Jag får göra likadant. Ja, ah, okej. Okay. Men du kan... Oh. Uh... Jag, jag behöver stå på den bara. Ja, det behöver du. Nu oh. står jag på den. <håll> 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 nej, nej. <håll> Du jag får fast... springa bakom och bara, kuta rätt över. Ja, jag gjorde det, men jag fastnade i den. Så, nu. Oh, det var nära här då. <laughs> Ja, det var men kan det. jag hoppa upp. Och mm -hmm. komma tillbaka. Vad gör den här då? Ingenting just nu. Om jag står på den här och du på den då? Då är det ingenting. Men om jag hoppar <laughs> upp här. Ja. Kan du gå tillbaka, tillbaka till den här? Ja, precis. Då är jag tillbaka. Händer det någonting nu? Nej. Ja, nu. Där var det för dig ja, okej. Så då, då står jag kvar här helt enkelt. Så får du kuta igenom där. Ja, jag, jag ska upp där för den var redan öppen. Aha. Tror jag. Vänta, gå av den där en gång. Ja. Nu ska vi se, går den.. Den var nog nere hela tiden. Vi ska då fälla... ställer, När vi ställer oss på de här då åker den uppåt. Ja, precis. Ska jag upp? Jag kanske ska upp där då? Men bara ifall vi står på dem samtidigt. Så du får, du får kuta över nu helt enkelt. Så får du... Där, precis. Nu är jag uppe. Men ja. hur ska du komma hit då? Det finns en knapp hos dig säkert. Som både ska stå på den. Det var jävligt bra redstone-dragning. Ja, jag det är att man ser allting också. Ja. Det finns en långt här borta men... Jag tar den som du ser helt enkelt. För jag, jag står på min nu. Ja, jag, jag står på den här också nu. Jag tror inte Nej, det är det den här. Inte det. Nej. Äh, det det, det är den slime här. Däremot så åkte den framför upp. Okej, okay, men då går jag tillbaka ett steg då? Ja! Fast det, hit där kunde du gått hela tiden. Okej. Okay. Kommer du, Nu. Där åkte den ner! Okej, okay, då, då provar jag den. Jag ska ja. jag, jag ska bara backa upp här och så... Mm. Hopp. Så, nu är jag igenom. Och... Vänta, åkte inte din upp igen? Nej. Vad fan? När du står på den där när jag... ja. nej, Nu åkte den upp. Där okay. ja. Men du ska, ja nu, nu ska... Ja, nu, må, vi... nu måste jag upp. För att, för att öppna till dig där. Och då måste jag gå tillbaka. <laughs> Men... Fan vad Hans. Då får man typ skynda sig igenom för att den här var ju nere ett bra tag. Ja det, <laughs> det var den ju. Och du, nej nu kommer portal grejerna in här. Alltså, nu måste vi tajma. Ja. När vi står på de här då händer ingenting. nu fasen var det jag öppnade till dig då? Eh, Nej det var ju den jag här. Hoppa över. Ja just det. Ja, det var jag som skulle upp. Ja. Jag bara bli hungrig här också. Ja, det står på den. Ja. Jag måste bara fixa mat till min gubbe för då har inte de inte tänkt på det här. Eller ska man köra... Vi kanske ska adventure mode. Ja. Vi fick kulti... noll? Eller? Ja det tror jag. Vi hörde slimes. Ah, ja okej. Okay. Så om jag springer över den här. Ah, du måste stå på din ja. Ja, jag, det, jag måste ju upp här. Så jag måste ju det. mig bort till den andra sidan. Just det. Då står jag kvar här då. Ja. Ser, var det så här. Ja, det var så ja. Ja. Åh. Oh. Vad dumt. Men nu då? Nu kommer inte jag igenom. Men nu ska ju jag bort Först hit. Först du trycker på den där. Det är nu jag kan öppna åt dig här. Ja. Uh. För jag tänker att jag måste stå här först och sen springer jag in till nästa knapp typ. Medan du gör samma sak, du står på ett ställe och springer till en annan knapp. Ja du tänker så. Hur långt, hur långt ifrån det, den där står du? Två block eller vad är det? Mm. Då står jag två block ifrån den här då. Och så springer vi samtidigt. Okej. Okay. Är du rädd? Ja. Tre, två, ett, kör! Nej det gick inte. Nej. <laughs> Fan också. En gång till då. Ja. Tre, två, ett, kör! Nej. Nej. För du, det är det vi måste springa över dem exakt samtidigt. Ja. Om vi står precis jämte den då så att man liksom direkt går upp på den. Ja, kör vi på och kör. Ja. Okej, okay. mm, är det då. 3, 2, 1, KÖR! <laughs> Nähähähähä! Så man måste stå på dem här så att signalen hinner komma fram då eller? är det för kort signal eller något? Den åker inte... Nej den åker det åkte inte ner. Men det är ju din som åker där ja! Du behöver ju... Du ska ju stå där inne för att den ska åka upp. Ja, jag måste stå här. Ja. Så du får... Ja! Du får stå där och upp den där. Ska jag springa tillbaka sen? Och nu... Hur lång tid tar det innan du går av den där? Hur, hur ser det ut då? Hur lång tid tar det? Det, det tog en stund. Precis, för jag tror att jag hinner springa igenom där. Och du hinner ställa dig på den andra knappen som du har där inne. Ja, du, du, du... Då får Men Då får bli... inte upp din pelare där nej. Eller? Vi gör såhär, jag springer, ja. bort, stå på den där. Ja, jag står på den nu. Sen när jag, när jag vänder, då springer du in till din. För jag ska, nu ska jag springa okay, in till när min du, knapp. Okej, när, när du vänder QT in till min knapp där inne då. Ja, jag, jag springer nu då. Ja! Oh, och sen vänder jag, där. Åh go, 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 go. Oh, vad nära! Jävlar. Yes! Det var jättenära. Det var det? Ja. Vi provar igen då. Ja. Nu! Oh! Hur nära är du? Jag är typ två block ifrån. Jag är liksom på den här. Mm. Jag, jag, liksom nästan. Hade jag varit ja, en tredjedel sekund snabbare så hade jag klarat den. Fundera på om man, eller om man bara går på den här. Mm. Om det du går, så liksom går ett tick eller Nej, inte ett tick. Jag, ett jag tick. ser ju signalen gå under dig. När du kliver ja. på den där. Ser du den? Precis. Ja. Det här var svårt. Det här var svårt. <här> det var men det men känns jag... som att det är så man ska göra. Kan jag gå? Nej, jag kan inte gå förbi här. Om du börjar springa Alltså börja springa över knappen och sen till den, istället för att stå på den från början. Ja, men det är det jag gör. Jag springer över den. Ja, du gör det. Okej. Okay. Ja, vi kan testa då är... igen. Ja, vi gör det. Ett, två, tre mm. Och nu! Nu! Nej, jag hinner inte. Nej, du har varit ingen... Ja, om, du om du står på, på knappen. Jag står på knappen istället Jag står Aa. lite längre ut. Så, så nära så du går. det går. Nu, okej. Okay. Mm. Ja, då springer jag nu. Och...där. <l worthless> <skr metropolitan> jag kom upp. Ja, men det är bra. Det, hur nära var du nu? Nu måste du vara närmare. Nej, är... Nej fortfarande är typ en, ett ett halvt block kanske. Så äh, det är det så just... pass. Ja det är verkligen, det är ganska långt ifrån. Det känns som att det inte är Men om du ställer jag. dig på den där pressureplateen. Ja det var det jag gjorde. Mm. Ja, ska jag titta. Och sen går du av. Så är ju signalen... Vänta, ställ, ställ dig på den igen. Ja, nu. Nu ser jag de dem åka ner det, ja. Ja, om du släpper nu. Be... Mm, nu släppt. Då åker du tillbaka, så jag har... Det så. tar typ två sekunder. Ja, du kan gå av innan jag vänder. Precis. Ja, men då gör vi så då. Då står jag här och sen när du kommit över kanten typ, där, då hoppar jag av. Ja, det kan du göra. Då springer jag på... Tre, två, ett, nu. Oh, jag kom igenom! Och så ställer jag mig på den jag här. Jag kom upp! Fy fan vad bra! Okej, nu då? Nu ska jag släppa igenom dig och det gjorde jag här inne. Yes, om du står på den där då, då kan jag gå igenom. Ja. Nu är jag igenom. Du... <laughs> Så. Det funkar, Vad står det? Nu har jag... 1, 2, 3, 4, 5, 6. Precis. 1, 2, 3, 4, 5, 5... Vi ska klura ut någon kombo här. Eh, de har du där... några ledtrådar någonstans? <hör> Nej, det är väl att man ser kopplingarna. Okej, okay, då drar vi ettan då. Ska se. Vart ska den någonstans? Den ska... Händer det någonting ens? Varför fan är redstone som är kopplad till den här då? Den ser jag inte jag. Uh, den går in... Jag ser inget som går till de här pistonsarna. Uh, den, uh... Nej. Jo. Det gör det visst. Nej det gör det inte. Jo. Uh, det den? går till ett, ett järnblock som är precis bredvid där, Som går här under. Jaha. Så det är den här? Så... Nej det finns... Ah det är en sån. Vi måste ha... Båda måste slä... de här två måste vara tända. Ja det, det är och jag måste två släcka ner, jag måste släcka ner de här två. Så jag måste typ leta reda på ett och två. Den måste leta reda, reda på som, vilken som tänder. Den där borta. Så. Den. Nu är den släckt. Så nu är den tänd här och då går den in dit. Och nu måste vi... Vilken är det härnäst då? För den nere, ser du den nere? Den låser repetrarna också. Ser du det? Låser de? Ja, det kommer in en repeater på sidan så de låser signalen då. ja. ja. Vad äh... gör med dem då? Ja, det vet jag inte än. Nej. <laughs> men jag provar att skicka ut... Ska vi se vilken var där. Om vi skickar ut den här som jag står på nu. Här tänkte jag. Ja, vad händer då? Jag kanske måste bara lysa upp alla de här. Tre eller? Nej ja, men nu är de låsta, ser du det? Du har nu låst låsta, repeaterna ja. där nere så det vart ingenting. Så om jag drar bort den. Nej. Så drar vi bort den. Den var en av dem. Sen tror jag att det var tvåan. Nej! Jag måste, precis jag måste ha den och så drar vi ner så. Så att den, den bakre går igenom bara. Ska vi se. Hur tror jag, upp där, nu jag Där kom uh, signalen igenom. Ja okej okay, så det var. Men nu, nu släckte det ur den igen. Jag precis, tror det är den jag sista. Jag måste klä ut fyran då. Nu. nu där ja. Nu går jag rakt där ja. Ja. Och... Nu är ena tänd här. <hör> Det här var kul. Ja. <laughs> uh, nu måste vi tända upp den... Uh, nu måste jag släcka tror jag. Men den andra den går väl härifrån? Nu fick du upp den. Hej <laughs> <laughs> Kan du.. Uh, bakom dig har du en.. Ja uh, undrar om det är den här. Oh, den fy fan, vad skönt. Vi är så jävla bra på det här. Vi är bra på Redstone. Woho! det att man fick se Redstone till <laughs> kommandot liksom. Som tenoriterade måste... oss. Jaha, nej tänkte jag inte på. Uh, vem... Oj, oj, oj. Nu måste jag, nu måste jag ta en liten slurk. Vem var det som öppnade den där? Det Kan ha varit min här va? Ja. Den är öppen när jag inte står på den. Jag provar en, då. Okej, nu står jag på den så är den stängd. Eller? Nej, jag tror Nej, var... båda måste stå på den så är den stängd. Jaha. Varför ska man stänga den för? Ja, jag undrar där är jag med. Måste jag... Ah, det är stege där. Oh! Om, om du står där så ska jag... Ja, visst. Oh, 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 oh. Ah! Och ah! oh, du, du står i blocket va? Men det kan jag inte bara... Nej, det går inte att hoppa upp sådär längre. Nej, precis. Du Just klättrar det. med hakan. <laughs> ja. Nu då. Nej men! Nej. Nä. Nej, det går. Det måste gå. Åh, Nej men. Nej men vad fan. Det är så jävla ryckigt liksom för mig med den all redstone blinkar och har sig så att det är lite svårt att kontrollera gubben. Jaha... Vad jag glider av! Ja då är det, det vore ju Optifine någonting för dig. Optifine.net, För dig som inte vill ha lagg. <laughs> ja precis. Men! <laughs> vad Hans! Ja alltså det är ju halvvägs. Nu! Nu! Där alltså, ja! Alltså, här är det spakar och knappar. Yes! Då drar jag allting. Trycker ja. på allting så. Ja jag har, det lyser här nedanför. för. Där... <går> jag öppnade <går> din andra. Få, vi kanske måste få ner min på något sätt. Ja för jag ser ju ingenting neråt. Jag går ju på järn här. Så jag vet ju inte vad de här gör. Nej. Eh, om du drar i, eh, är båda i ursprungsläge nu? nu är alla i Dra på första då. Jag såg inget som ändrades. Ta i andra. Om jag trycker på knappen som tillhör den. Finns det en knapp också? Oh där åkte den ner! Då trycker jag igen då. I'm through. Då går jag ner då. Då går du ner och trycker på den och då händer inte ett piss. Och jag kommer ingenstans. Äh. Och du kommer inte upp. Men... Nej men jag tror att man skulle stannat där uppe va? Så om du bara... Men om vi gör så här då? Flyger upp lite snabbt. Det Men det här är ju redstone-genier som har gjort det De måste ha tänkt på det. Nah, jag, jag kan inte göra ett piss nu faktiskt. Kommer, ser du om det kommer någon redstone bort till dig där någonstans? Nu ska se här. Ja, ah, det gör det faktiskt. Det visar upp där ja. Och den, den knappen som du hoppar på där. Den går till din vägg där ja. Till dina pistons. Det är den här? Nej, den åker... Den, den åker här, mer. och sen går den... Ja sen går den tillbaka till min knapp. Men den här är ens kopplad någonstans? Nej. Visst ser den inte nej då. Nej den är inte det. Den, den har ingenting under sig. Som den kan dra igång på tror det jag. Det kanske, kanske.. är command block där under då. Ja den som den sitter på kanske. Nej det är fan det är ett, det är ett vitt block den Jag tänkte på. som den häng, om den hänger under för det ser inte i. Nej det är ingenting under där. Nej du kanske ser det. Ja jag ser det under. Det, det, det är rakt. Ja då är, då är det där en, en dudd. Ja jag tror fan det. Och den här, vad den gjorde är... den här då? Den gjorde ju ingenting. Men det flyg upp bara. Så ja det, det måste jag nog göra. Vad fan. Ja. Det, det där måste de ha tänkt på. Ja jag vet inte. Uh, ja då drar jag i nästa då. Ja. Tryck på den knappen då. Eller det fanns inte knappen, nu? eller? Mm. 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 Ja, det mm. Det. Nej. Men vart leder de här då? Det är ju... Den går hit. Vi måste knäppa upp... Ja, oh. <laughs> var det där bara? Det var... Det var bara knappen utan spaken. Jaha! Okej. Okay. Så då två se... spakarna är till redstone-grejerna här nere. Ser du vad spakarna gör? Nej. Om du drar långsammare kanske? Det borde ah. blinka någonstans. Ja, för jag tänkte om det, om det är här som det kommer ut. För att, du, man ska kika redstone-kopplingar baklänges liksom. Mm. Så det vi behöver göra det är att eh, få den här att lysa. Jag vet inte om du ser ner, och det gör du antagligen inte. Nej. Eh, men den är en, eh, en släckt redstone där i alla fall. Okej. Okay. Och den eh, är kopplad till två som lyser. Så vi måste släcka ner de som lyser för att kunna få det att... Händer så. det den där någonting då? Där händer det någonting ja, där släcktes den ner. Fast den, den lös upp direkt då ja. Nu! Gick den Tittar, ner? du lyckades. Ja precis. För du. Nu, nu, nu! Oh! I'm coming igenom! Men. Det gör ju inte du nu, eller? Nej jag, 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 jag kommer ju ner här då? bara. Jag uppdaterar dig! Tackar! Och den här då? <laughs> yeah! Okej! Okay. Du, nu ska vi köra. Oh, no, jag... där jag kommer tillbaka. Ja, okej. Okay. Om vi springer då? Eh, uh, ja. Ett, två, tre. Så. Aj, och här är en button. knapp. Vart tog... Ehm, uh, då trycker jag på knappen och försvann den. Försvann knappen? Nej, uh, nu kom den tillbaka igen. Den försvinner när jag trycker på den. Jaha. Och så går det igenom... Ja, vi ska trycka samtidigt. Ja. Precis. Okej, okay, är du beredd? Ja. 1, 2, 3. Men min är långsammare. Var den där? Uh, för din, min har du sån här hela vägen och du saknar en. Ja det gör jag. Men så uh, säg, jag säg till när du trycker. Uh, redo? Ja. Nu! Nu då? Nej det var uh. nästan tror jag. Okej okay, vi kör igenom. Men vad händer om båda de slocknar? Uh, då åker en uh, piston och puttar bort redstonen. Och då tänds facklan där nedanför som skickar iväg signaler till våra portar. Tror jag. Just det, så är det ju. Men är det så att vi ska tajma det? Vi provar igen. Jo men det, det tror jag vi ska göra. Eh, jag kör igen då. Ja. Så. Nej. Det är ju Har, bara hur liksom. Hur lång tid tar det för din då? Uh, Om du trycker på den så ser jag. Tror... Nej, mina är ju inte ens... Nej, de min. nej okej. Ska vi räkna hur lång tid det tar för min? <laughs> ja. 1, 2, 3, Fyra 4 sekunder ungefär va? Ja, vad är det här då? En, 2... är hälften. Säg till, säg till när dina kommer halvvägs då. Ja okay, det kan jag göra. Okej, okay. redo? Ja. Nu! Ja, där tändes de två, det var hunden som ringde nu. Men det här måste vi klura ut innan vi avslutar. Vi provar igen. Ska jag, ska jag säga när den kommer för halvvägs? Uh, ja, och nej jag tror jag måste klättra upp på den här med för det är en... Ja, jag har också steg på den här. Du har det? Men förhoppningsvis så kan man, klätt, så kan man liksom hoppa Fast... upp, eller att den, den är på andra sidan. Ja, ah, kan... så kan det vara ja. Just det. På någon knapp eller jag vet inte. Vi, vi testar igen då. Ja, jag säger till. Ja. Nu! De slocknade ju till. inte ens i närheten samtidigt. Nej, jag säger till lite efter mitten. Ja. Nu! <laughs> Nej! Nej, du var jag långt efter. <laughs> Fy fan vad svårt. Ska vi, liksom, då? Då vi ta det nästa då? Ta Ta en gång till när du är två repeaters närmare dig än vad du var nu. Eh, ja. Så säger du till. Okej, okay, så typ där. Okej, okay, ja. Mm. ja. Redo? Ja. Nu! Nu ska vi se då. Oh, oh shit! <laughs> så nu kan vi hoppa upp här. Sweeta! Kan vi oh. bara parkora bort dit? Ja precis, vi får hoppa över så ja. Ja det gick ju. Fy fan snyggt! Så jäkla bra! Vi är skitbra på det <laughs> Det är skitkul med redstone grejer. Det är roligt. Eh, uh, men, men då var det allt för idag då. Ja. Här ska hey. vi nog sutta över grejer till varandra tror jag. Ja det kan nog vara så. Har du också pickax och skit? Uh, nej, jag har järnår, stick och redstone. Jag redstone, kord och diamantpicka. Okej! Okay. Som kan breaka sten. Jaha, ja ah, då blir det spännande. Det här var roligt. Ja, vi ses imor imorgon eller något helt annat. Men jag vet inte, nästa vecka kommer det här va? Uh, ja. ja... Nej. Nej. Näst, det här näst... kommer... Nej, det här är på söndag. Jo, jo, Men alltså nästa söndag kommer nästa avsnitt. Ja, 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 du menar så ja. Ja! Ja, ja det är det. Ja. Så är det. Så imorgon imorgon blir det GTA. Just det, just det. Uh, ja, men då hörs vi imorgon i GTA då. Yes! Då ska vi spränga upp hela Los Santos. då! <laughs> ja, <vet>. Hej då! <laughs> Hej då.